i dagens lucka så hittar vi en dubbelskoter, eller vad säger man? Ja, det här är en Skido Elite. Just den vi står vid, det är en 82a. Men Skido började tillverka den här typen av snöskotrar 1973. Och de hade en slogan som sa att det här skulle ändra på tankarna om vad en snöskoter var. Försäljningen gick i tungt såklart. Så 73 så gjorde man ett uppehåll efteråt och sen kom nästa försök 1975. Och man kan säga att varje år som man tillverkade så såldes det någonstans runt 200 stycken. Ibland inte riktigt fullt, men ibland några till. Och efter 1975 så blev det ett uppehåll igen. Så gjorde man ett nytt försök 1978 med uppehåll. Och så kom den här 1982. Och sen blev det i stort sett stopp på tillverkningarna. Fram till 2004-2005 då gjorde man en ny skoter som Skido Elite, där man satte in en motor från en vattenskoter. En fyrtaktar 1500 kubikar. Såldes ett antal i Skandinavien. Och det var inte så lätt att sälja då heller, för de kostade 225 000 redan 2005. Men det här är som sagt var en 82a. Här sitter en vätskekyld Rotax 444 i. Man kan väl säga att ett av bekymren med den här moderna i alla fall, och med tanke på att motorn sitter bak, det är ju varmgång. Det krävs ju lössnö för kylning. Och så att man rör sig så att man inte står så mycket på tomgång och tuffar på. Jag kan tänka mig att de här modellerna också med vätskekylning hade varmgångsproblem. Det skulle vara konstigt annars. Åtminstone vårar och så. Kalla vintern då är det väl en sak. Men den jag hade, den där 2005, den gick också varm, så man fick sätta sådana bandage på avgassystemet för att leda, stänga in värmen så den förde med avgaserna ut istället för att sprida sig i motorrummet. Och borta i USA där man sålde de här så hade man till och med CB-radio och även vanlig FM-radio monterad i då. Det hade man redan 1978. Varför tror du att de floppade då till slut? Jag tror att det mesta var på grund av priset. Och har man provkört den så förstår man att det krävs ganska bra underlag. Det handlar inte om att det är dålig framkomlighet, absolut inte. Men det är tunga maskiner och man sitter på ena sidan. Så det betyder att är du ensam i maskinen och åker ut i lösnö, så då svänger den åt det håll du sitter. Så enkelt är det. Så det bör vara två jämntunga personer som dessutom är vana att köra snöskoter, så att man lutar åt det håll dit man vill så att säga. Eller åt det håll man inte vill ska man absolut inte luta. Den här har jag inte provkört, men en sån här 2005 har jag provkört. Det var en fantastisk maskin. Den har stått i museet och nu snurrar den på för fullt uppe i Tärnafjällen. Och han som köpte den, han är fullt nöjd. Så med lite bättre reklam kanske det hade gått att sälja. Jag tror att de passar utmärkt i USA och Kanada, där man har ett ledsystem som ser lite annorlunda ut mot för det vi har här i Sverige. Men att komma glidande med en sån här, det måste ju väcka stor uppmärksamhet. Ja, jag tror att det gör det. Den här killen som köpte det 2005, han berättade att han var uppe på Tärnasjön på påskafton. Och jag tror att han var nog mest betittad av de skotrar som kom glidande över den sjön.